Så innan den här videon börjar så tänkte jag bara säga att början på den här videon är efter att jag kom hem från cruisingen. Det är därför jag säger liksom innan vi avslutar den här vloggen. Men det hände så mycket grejer under den natten så jag tänkte ta med det i det som jag spelade in på söndagen. Så det blir liksom söndagens vlogg. Jag tänkte bara meddela så att det inte blir några konstigheter. Så innan vi avslutar dagens vlogg så är det några killar som kommer från Dalarna som skulle åka på cruisingen och de skrev till mig och ville träffas. Så jag tänkte, om man åkte ända från Dalarna så kan man åtminstone gå ut i garaget och möta de grabbarna. Så jag ringde hit polarna så ska vi hälsa på dem när de kommer hit. Tjena grabbar och Emily. Men tjenare. De, ja, de är här snart. Det är de? Vad hände? I jakan? Ja, jag fick släpp. Vi körde vid rakcykeln med jakan. Ja. Fick i snö vid framdäcket så bilen drog åt vänster så började gunga. Ja, då bara såg jag långt bakom bara blinka med två blå ljus. Och Klippa var ju bakom mig så han började sakta ner. Jag började sakta ner. Jag bara shit, det där var fan inte bra. Men det blev, ni blev inte stoppade eller? Nej. Nej, smutt. Nu är Kribba och grabbarna här också. Klockan är 2. Ja. Finns det ju på. På linje. Ja, på linje. Rak i pannan som däcker. Han flera. Kolla här. Kolla här till. Nu kommer de. Nu är det uppe. Är det sommarpjuks? Tja! Daniel. Tja, Daniel. Hur är läget? Gött. Fan, glir ni på M-kartan på vintern? Ja. Fan vad gött. Vi har stött bara två ungar då. Ja. Inte bra. Vad sa de då? Gillar man för låg. Nej, det finns inte en för låg. Fan, det var fan frän ju. Ja. Då böttar han ner fram. Ja. En ny video kom precis upp för några minuter sedan. Ja, det är fan kika på. Fan, bäst ut i kanalen. Tack så mycket. Ja, fan. Kan du köra då? Vad sa du? Kan du köra då? Ja, köna står för. Fy fan vad fränt alltså. Vad grymt. Grabbar, vi måste fan ha en D24 alltså. Vi gör det på den här. Vi måste fan köpa en D24. Ja, jag vet. Jag sa det också. Det kommer ju värda av. 243. Eller fan. Klart den är böttad. Klart den är böttad. Helt svart på marken. Jävla, bakluckan den klarar sig rätt bra från sot. De brukar väl kolsvarta. De har ju... De har ju sett deras pipe. Ja. De har ju en... Första gången år. Vad är det som ska du med sen? Jag kan se vad jag har i garaget. Nej, stopp. Ja, vad fan är det här då? Hej då!
öppet. Åka bön! Gasa då! Ska du hålla i eller? Nej, fan, jag får inte in fingrarna ens. Vad är det här? Är det Volvo? Är du med på YouTube? Är det Volvo? Är det YouTube? Ja. Tjena, det här är Volvo det. Ja, för fan. Det går inte att åka butt. För det är för mycket kallt där i vägen. Nej, men jag hjälper till. Wow! Jag höll på att följa med. Hitta Nemo. Följa efter mig. Kolla nu, kolla nu. Hallå, ursäkta, han har gått in och lagt huvudet. Han har inget. Han vill inte ha hjälp. Kolla här. Det är 24. Nej, det där är ingen D24. Vad varmt det var där. Ja. Ja, det är bäst. Ja, står värma på originalen. Ja, den åker då. Stora. Det är inte. Vad fan har fått den ifrån? Det är bara kör. Ja, kör. Det är en här för liten eller? Kör. Kör. Det blir bra. Är det varmt eller är det gött? Ja, kör ett varmstopp. Är det gött? Är det gött? Nej, det är inte gött. Andra sidan. Här är August Stenberg på 940. Vilken idiot. Fan vad varmt det var då. Fan vad varmt det där var. Det är helt svart i nyllet nu. Ja. Kanon, ska vi rulla vidare eller? Ja. Ja, vi rullar vidare, häng efter oss. Är det fett eller? Oh jävlar, vilken frän buckla. Ja, det där var ganska redigt. Ja, vad fan. Kollar man härifrån syns det inte. Man får välja sina vinklar. Fy fan vad det slog. Men den där har alltid varit så. Det blev en liten bula efter skylten där borta. Såg ni inte när jag drog klippte skylten? Nej, jo, så. Det blev en liten bula. Men det löser det, det är bibunden. Ja, för fan, det är bara banka ut skylten. Nu ska vi alltså sladda med den ultimata Volvo, den 960 D24, böttad på MK18. Typ. I gropiga bruket. Mm. Var länge sedan sladdade hon jävla hållt. Det lär ju bara glida upp. Ja,
lite av oss. Jävlar. Den lyfter fan röven från sätet alltså. Det går fan nice alltså. Jag måste fan bötta mig in. Fan vad det är gött med bötta alltså. Alltså det var ett gupp där som jag inte visste av att det existerade. Vi fan lyfter från sätet. Du är fan helt svart i ansiktet. Är det? Ja. Ja men det var en bra kväll då. Ja. Vad är det nu då? Du har nu ut din gråd fan. Va? Stoffer. Stoffer. Häller du ut hans gråd? Ja. Då har du gjort det sista i livet. Då har jag gjort bort Stoffer. Då har han gjort det sista i livet Stoffer. Då har han gjort bort sig. Låt han ställa sig på en ny bil istället. Ja det vill vi se. Vad är det för bil? Så måste du stänga motorn. Ja, sen måste du verkligen stänga motorn. Pumpa och sånt och så vrider du av. Vad? En BMW med launch control. Vad är en för bil? Jag tror inte du vill ha hans AGO-system i ansiktet. Visa. Nu tar vi nästa flaska. Åh jävlar. Nej, får smaka först innan han visar bil. Annars vågar inte. Stoffe. Får smaka först innan vi visar bil. Vad har vi för bil? 240, okej, okay, ja men då är det lugnt. Ja, det är inte så jävla lugnt som du tror. Då var den flaskan slut. Då ska vi gå att gå. Är du säker? Dalarna är lite. Ja. Ingen jävla baktänning. Häng med, häng med. Ingen titta! Gå som en epa. Hallå, på en öre. Det här är lugnt. Hallå! Är du säker? Är du säker? Är det lugnt, Tobbe? Jag hör ingenting. In med huvudet här nu. Nej, inte huvudet. Arsle, arsle. Hallå! Hallå! Du missade ju! Nej, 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 nej! Oj, oj, oj! Kittla, den ska inte kista! En gång till! En gång till! Titta där! En gång till, en gång till! Nej! Handsken gick ju fan paj! Ja, titta handsken! Den luktar brett! Jag kollar hans handske! What the fuck? Tänk om du hade satt huvudet där! En gång till! En gång till, en gång till, en gång till! En gång till! Det nu vart det slut. Svart på bensinstopp. Titta, jag tänkte göra det en gång till. Här pussar dig. Hur känns det? Nej tack. Då blir jag så här. Jag så här. Va? Jag så här. Upp med huvudet. Nej, så här.
Så. Där har vi en thumbnail. Full. Ja. Var det bra så eller? Det är fan bra alltså. Sluta släck lampan. Ja, ah, okej. Okay. Vad tycker du Sebbe? Det här var något speciellt. Titta din! Filma då jävla fittor! Går du bra att pissa? Ja! Det var jävligt bra att pissa. Gött. Pissa på honom. Det är jävligt skönt att pissa. Pissa på honom med kameran. På trolla fram en sån. Han ramlade. Han ramlade. Va? Vad fan gör du där nere hörru? Vad kallt det vart om pitten. Ja. Jävlar vad kallt det vart. Oj, oj, oj. Nu vart det kallt om pitten. Nu vart det kallt om pitten. Ja, jag kan förstå det. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Vad gör han? Körning, fast körning. Jävla gött det. Ja, för fan. Men här kan man ju sitta fast också, det är ju trevligt. Ja, ja. Vi knuffar då. Vänta, det pissar olja. Nej. Nej, det är vatten, det är vatten. Nej, kolla här, det är olja. Fuck. Knas. Är det automat? Nej, manuell. Vad? Olja. Det läcker olja. Nej. Jo. Nej. Danne, kör ner din bil så drar vi loss med den. Ja, här, håll. Oh shit. Kylan är klippt. Ja. Den resten hänger på backen. Oj. Den gick fan av. Det var inget bra. Hela kylan har blivit klivd. Knas. Bror, ska man inte köra med kylare, bror? Åh oh, jävlar, den är fan gått av på mitt. Pissar den rätt ut? Ja, den pissar. Ja, den läcker. Det rinner rätt igenom. Då måste vi... kylare då? Det är lite mer jobbigt att köra med. Ja. En läckande kylare. Biltema öppet imorgon. Ja. Vad har kylaren gett då? Ragge har lilla kylaren. Om man tvingar på den. Ja. Det är bara att flytta fästet hit då. Är det så mycket då? Märker man att den går upp i temp så... Är det bara att stänga av? Ja, då är det bara att stänga av och så får man vänta en 20 minuter, en halvtimme så får man köra igen. Ja. Ja, sådär. Så han körde ju sönder sin intercooler och sin kylare där. Så just nu håller vi på att boxera den böttade 960 med D24 hem till mig. Och så ska vi hitta någonstans att sova åt dem. Så att de bor ju i Dalarna så det är en liten bit att ta sig hem utan bil liksom. Så man får hjälpa sina polare. Hallå! Varsågod, vad ja, kom nu, ska vi in och sova. Då är vi tillbaka till mig och ska försöka fixa den här bilen nu då. Se om vi kan klara ut något. Ragga har fixat en kylare i alla fall, han hade den hemma. Men den läcker lite olja också så vi får se vad fan det kommer ifrån. Vi måste bara köpa en D24 alltså. Gött du? Ja, fan vad kalla. Nu ryker det. Det får det lille som mötte. Ja, då är det gick. Har ni sett det som hänger? Hänger det kvar eller? Ja, fan. Hänger så fint. Vad fint. Där hänger det. Fan vad bra idé. Va? Nej! Har du ångrat dig nu? Fan. Du körde ju hela vägen hit om att du skulle blanda grön. Va fan. Så vi har rivit bort lite här och ser vi att oljekylaren är paj också.
Det är därför det flyger olja överallt när man startar bilen. Det är mindre nice, för sån har vi inte. 35 mil hemma. Ja. Det är bara börja knata. Ja, som sagt. Ja. Erbjudandet är kvar. Fan. Ja, men kan du bara sätta en fot här? Ja. Nu har vi fått igång den. Vi kopplade ihop slangarna till oljekylaren. Intercoolen var hel. Och sen har vi bytt kylaren. Fyllt systemet. Det är lite ghetto med så här buntband och skit. För det passar inte riktigt. Men det går att ta sig hem i alla fall. Nu funkar det! Fan vad gött. Köla lite då. Nej, det är fan främt. Den curlar inte lika mycket nu tycker jag. Kan ni ta er hem i alla fall? Ska vi få åka om ni vill komma hem idag? Ja. Ja. Ni var det så bra. Ja. Du låter träffas. Ja. Välkomna tillbaks. På nyår till exempel. Om ni vill komma så är ni välkomna. Ja. Tack. Ja. Tack så mycket. Det är lugnt. Vi får fan ta och bötta min 240 i veckan alltså. Ja. Jag får fan vara bort till jag kommer ner nästa. Ja, till nyår är det en böt, kan jag lova. Jag hoppas det. Då kan vi ut och röja på stan. Ja, det ska vi. Nej, ska du fara? Ja, jag vill hem nu. Ja. Får upp någon värme? Ja. Ja. Hör av er om det blir någon knas och när ni kommer hem, om ni kommer hem helt. Ja. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då. Ja, det är bra. For love is in the